Ja, det känns jättekul att vara här med alla andra deltagare, att det är fullsatt och att det är ett ganska hett ämne. Kan ni resa på det? Jag vet att ni har sådana små kort och så, men det är värt det, för ni har inte suttit så länge. Så ska vi göra en liten fysisk övning för att kolla igenom självkontroll. Det är ganska komplicerat, men jag tror ni klarar av det. Kan ni så ena foten framför den andra? Kan ni så göra så här? Och sen tar vi händerna så här, så ser vi. Så det är bra, tack så mycket. Jättespännande övning, eller hur? Det som är intressant med den här övningen, det är det här med kontrollen. För vi hade ju kontroll på många plan, eller hur? En del av er, ni tänkte att nu hade jag kontroll, eller hur? Hur var det? Hade jag kontrollen? Ska vi kolla? Ta av alla kläderna. Nej, det hade jag inte. Nej, vem hade kontrollen? Ja, ni hade kontrollen allihopa, för man kan inte stå så här om inte man har kontrollen, eller hur? Utan då sitter man ju kvar så här eller börjar kasta dem möblerna eller någonting. Slår sig själv i huvudet. Så ni hade jättebra självkontroll så ni kunde göra det här väldigt komplexa beteendet. Det tycker jag är helt fantastiskt. Ni kunde till och med göra det på ett sätt och en tid som ni lät mig bestämma. Och det kallar vi att lämna över kontroll, eller hur? Och det är kärnan i hela det här sättet att tänka bemötande på. Det är att brukaren måste ha kontrollen över sig själv om han ska lämna över kontroll till mig. Det är liksom basen. Ja, vi är nöjda. Vi tycker att det är väldigt trevligt. Speciellt trevligt är det att vi är i Östergötland. Ja, vi får gärna komma hit. Jag tror att många har ätit så mycket under dagarna. Det är också väldigt glädjande att det har inte någon gång under de här två dagarna talats om att reducera beteenden till just bara beteendet som ska monteras. Utan att det är ett uttryck för kommunikation. Och att man måste gå under ytan. Två trevliga dagar med väldigt bra, ja, vad ska man säga, föreläsare. Så det har varit bra.